finns en sak som jag och Arman hellre skulle göra här i mitten på Globen. Ja, det instämmer. Men det är en stor ära för mig och Arman att få dela ut priset för årets prestation här ikväll. En prestation är, som ni kanske alla vet, kan vara en mängd olika saker. Kanske att klara ekonomin för en ensamstående fyrbarnsmor, bestiga Mount Everest, eller att lyckas med den fantastiska prestationen att lyckas få mig och Arman att dela ut det här priset tillsammans ikväll. Ja, det instämmer. Eller att bli världsmästare. Eller att bli världsmästare. Ja. Prestationer utförs var dag i olika sammanhang. Men ikväll handlar det om idrott. De nominerade är... Sven-Göran Eriksson. Svennis tog som nytillträdd förbundskapten England till fotbolls-VM på ett bragdartat sätt. Trots ett till synes omöjligt utgångsläge lyckades Svennis vända engelsmännens negativa trend. Den match världen minns allra tydligast i den makalösa 5-1-segern mot Tyskland. Christian Olsson. Christians insats i friidrotts-VM i Edmonton är redan historisk. Hans jättehopp på 17.49 pressade världsettan Jonathan Edwards hårt. Hoppet gav inte bara Christian silvret. Det innebar dessutom nordiskt rekord i tre steg. Anja Persson. VMs drottning i Sant Anton vann guldet i slalom och bronsmedaljen i storslalom. 20-åriga Anja från Tärnaby besegrade hela den samlade världseliten. Nu gäller det medalj, här kommer Anja och... Ja! Och skrev in sig i idrottshistorien. Annika Sörenstam. När Annika vann Standard Registered Ping i Moon Valley på USA-touren noterade hon 8 olika rekord. Ett av dem, hennes resultat i tredje ronden då hon gick runt på 59 slag. Annika Sörenstam är den första kvinnan någonsin som gått en rond under 60 slag. Ja, då var det gott. Dags. Priset för årets prestation går till Christian Olsson. Direkt från Kapstaden i Sydafrika. Mina damer och herrar, Christian Olsson. Ja, vad ska man säga? Det... Grattis till prestationen. Det... Ja, tack så jättemycket. Det är otroligt att sitta här nere i Sydafrika och höra på programmet. Och speciellt nu precis när ni presenterar nomineringarna. Det, jag kände faktiskt till och med att hjärtat slog några extra slag precis innan ni presenterade vinnaren. Vad var det som gjorde att det gick så bra just förra året? Ja, jag hade väl ett väldigt skadefritt år och jag kände att jag var på väg att nå... världseliten och kände väl att jag hade lite blodad tand för det, och efter OS i Sydney så visste jag att jag kunde ta mig till en VM-final, och därifrån så gick allting på räls. Hur känns det nu när ni är i Sydafrika? Går träningarna bra? Ja, jag har ju stannat här nu en extra vecka och inte kommit hem, men det är för att jag helst gärna vill vara med på idrottsgalan fler gånger i kanske ännu mera nomineringar, och då måste man träna ännu hårdare, och jag ser fram emot tävlingssäsongen som närmar sig nu med stormsteg. Kan du lova att ta Edwards nu då? Ja, det är väl ett av de största målen som jag kan säga att jag har framför mig nu. Edwards kommer inte tävla inomhus, men det är... utomhus som gäller, och det är en tuff utomhussäsong med utomhus-EM som största målet. Vi saknar här i idrottsgalan, men vi önskar dig all lycka, Christian. Grattis! Tack så jättemycket!